6,5. 6,5. Ja, nej men det... Det här däremot vill jag ha hem. Eller jag vill köpa det. Du, den här har råkat ut för en liten olycka. Mm. Vad är det som har hänt? Nej, det har liksom runnit ner lite olja i motorn. Det är väl en sån här liten motor där inne, eller? Liksom de man hör som brumma, liksom. Ja, jag tänkte fråga en sak. Du är född i Skåne, så att säga. Jag är född i Skåne. Mm. Och det är fint där nere. Ja då, det är.